Hey, how you doing? Are you fine? Very nice. You want sex? Oh my gosh. Med en spermafläck på. Var är spermaflicken? Var är spermaflicken? Jag kan inte se den. Är den där? Jag måste bajsa. Oj, oj. Dit. Åh, vad dina tuttar är. Jag tror på. Bye, bye. Du tar mera täcket. Amalia, stäng dörren. Jag vill inte förstöra täcket.